Den här idén den föddes genom att vi såg att fler och fler av våra medlemmar köpte elbilar. Och såg ju också att marknaden ökade starkt när det gällde elbilsförsäljning. Så vi kände att vi behöver nog titta på det här och se hur vi som bostadsrättsförening då ska hänga med och bidra. Både till att göra det enkelt att äga en elbil men också att bidra till en förbättrad miljö. Vi valde Skellefteå Kraft för att vi vet att de boxar som de säljer är också tillverkade på ett miljövänligt sätt. Och att de är lokala, lätt att få kontakt med. Och det är ju en viktig fråga, inte minst utifrån support. Det här projektet är det största i Skellefteå för oss, hos våra föreningar. Och det är ju en stor del i vår omställning för att hjälpa våra föreningar med laddinfrastrukturen. Och just med 335 platser så är det väldigt stort och utmärker sig väldigt mycket. Och vi är ju uppe nu i nästan 1000 laddboxar just hos våra föreningar i Skellefteå, så att det är klart utmärker sig. Det här projektet är ju den största installationen som är gjord med ChargeAmps boxar, och det är också sannolikt den största installationen som är gjord i en bostadsrättsförening. Vi har valt Halo-boxen från ChargeAmps i det här projektet. Och det är delvis för att den har en kombofunktion så man kan fortsätta använda sin motorvärmare och styra och schemalägga den. Eller om man har en elbil eller laddhybrid så kan man använda typ 2-uttaget för att ladda den. Våra samarbetspartner har gjort ett superbra jobb och vi är till och med färdiga lite före tidplan. Det är ju väldigt många som vill vara en del av omställningen till 100% förnybar energi, och där vill vi vara en partner som hjälper till med lösningar som gör det enkelt att ställa om.